Tjena, tjena allihopa, det är Jocko från Awesome Gaming här och välkomna. Det var ett bra tag sen sist, men nu är vi äntligen tillbaka till Let's Play Pokémon Emerald. Ja, så i förra episoden såg vi oss till den här väldigt fina staden, får man ändå lov att säga. Ja, men den ser väl helt okej ut liksom. Så jag har ju cykeln, men orkar liksom. Vi pratar med den här killen. Kan vi få TM Roar? Inte speciellt värdefull på för just oss, menar jag. Eshumat. Ja. Varför? Liksom. Och Meryl, vår perfekta motståndare. Fast nej. Vi ska behöva en XP share eller något sånt där. EXP share. Den låter ju den som har itemet den som har det itemet får lika mycket XP som den som är i striden. Det kanske inte är så lätt att förstå, men det är sant. Det är sant. Vi byter till Steven. Han är ju ledare över allting nu. Han är ju champion. Host spoiler. Nej, vad synd. Ah, ja, jag råkar spoila. Inte för att någon lyssnar. Ingen lyssnar eller hur? Stin, det här är ingen item där. Det borde ju alltid items. Den här är fett cool. Alltså, ja, gillar den där Swablu is a boss. Ja, det får jag faktiskt säga. Swablu är riktigt cool. Camping is fun. You can fish, roast marshmallows and tell spooky stories. But the best of all are the Pokemon battles. Okej. Får väl hoppas att bli helt sönderägd också. Det är bra. Oh snap. Men kom igen. Vad är det för skitstövel? Ja, level 19. Oh, magnitude. Typ som earthquake fast sämre. Hoppas jag inte missar nu bara. Yes. Och sen träffar vi. Ja. Sweet. Jäklar. Turtle levelar upp ganska fort. Det är bra. Den där stenen. Den där ser man. Man ser på den där stenen att den har någonting i sig. Carboss. Helt värdelöst. Uff. Want to battle against my Pokémon? Ja, såklart jag vill. Oj, tuff. Hur kan spritesen se så annorlunda ut? Det är inte ens likt. Magnitude. Och 9. Det här är ju som Earthquake fast kraften varierar från 1 till 10. Så 1 är 10 attackpoäng. Och 9 är 90. Och Earthquakes... Earthquakes kraft är ju alltid 10, så... Ja, om ni förstår. Ni förstår inte! Ja. Vi fortsätter upp för den här coola backen. Oh. Oj, your lightning någonting. Händigt. Slugma. Jag tror magnitude kan ta hand om den. 4. Ja, oh, det där skadar ingenting. Oh, vi måste byta. För ja, den gör så här att om man stannar kvar en runda så somnar man. Och det vill vi inte. Sådär. Jag tror att slagma har ganska bra så här fysiskt försvar, så måste använda lite specialattacker på den. Såg inte vilken Pokémon det var. Åh, det var en Wingull. Ja, men då var det väl bra att jag stannade inne. Sådär. Steven kicks ass, I tell you. He kicks some ass. Och vi fick Kindler. Det är ett påhittigt namn för någon som har eld, Kindle. Dubbelstrid. If you're not prepared. Shouldn't be up in the mountains. Have you made your Pokémon evolve very much? Yes, I have. Indeed. Såklart jag har låter dem utvecklas. Vad fan skulle jag annars gjort liksom? Och det här är ganska bra för Steven flyger ju, så jordattacker fungerar inte på honom. Ah, ja. Wing attack måste man göra på Lumbree så att han försvinner. Ja. Och sen magnitude. Boom. Chakalaka. Oh!
Vad gjorde han? Varför gjorde han så där liksom? Ja. Och nu är striden över. Kolla nummer liksom. Sämsta Pokémonen någonsin liksom. Ja. Jag skojar bara. Fast på allvar, den suger alltså. Så jävla dålig. Så jävla dålig alltså. Jäkla nummel liksom. Vem skulle lämna en sån? Oj! Surprise! Helt surprise alltså. Jag såg inte fram... Jordila! You're supposed to shout, Jordila. Since it doesn't the echo here. Okej. Du gör det. Så dödar jag dig. Okej. Bra. Nästa level 21. Undrar den här utvecklas. Jag tror det typ level... Nej! Nej! No! No! My friend. What happened to you? Ah, vi får gå tillbaka då. Är så. Okej. Hur lyckas jag hela spela autosnabbat? Det vill jag inte. Och vad långsamt det känns att springa nu när vi har speedat upp så mycket. Ah, ja. Åh. Oh, det här var ett fint ställe. Faktiskt. Det är inte så här snyggt på Rainbow Sapphire i alla fall. Det kan jag säga. Då är det brunt. Här är det lila. Åh, det här är ju snyggt. Förlil. No, wrong move. Ett HP förlorat. Vad världen. Ja. Nej, jag tror jag går tillbaka. Nej, men... Don't know. With this meteorite, that thing in empty shine will... Okay, I don't know who you are, but if you get in the way of Team Magma, don't expect any mercy. Hold it right there, Team Magma. You're badly mistaken if you think you can have your way with the world. Oh my god, it's Team Aqua. De känns lite som de goda, faktiskt. But it's too much trouble to deal with you all. Heh, it doesn't matter. Jag vet inte ens vem som pratar. We got... Ah, det är Team Magma som pratar nu. We got the meteorite, so off to empty chimney we go. Be seeing you, Team Aqua. Dingbags. Dingbags. Archie! Yeah! Didn't I see you before in the Slayport Museum? Ah, so your name is Jacob! At the time, I thought you were one of Team Magma's goons. You're one odd kid. Team Magma is dangerous. It's a dangerous group and blah blah blah. Engaged in destruction. Sea loving Team Aqua. Team Magma boss. Yes. Team Magma empty chimney. Okay. Hello? I'm Cosmo, and I'm Wanda. Nej, men Cosmo Wanda. I'm a professor. Team Magma. Tufft. Hej då. If you don't have any loot, then get the fuck out of my sight. Loot är allting, liksom. Den här var ju fin. Oj. Den lurar mig. Nu kunde jag glömma bort det där. You can't just tackle me. Tackle. Kom igen. Jag måste hila. Heal. Potion. Potion på den här. Sådär. Back in action, bitches. Vänta. Var är vi nu? Och just det, jag glömde bort att ta massa items som är skyddade av Rock Smash. För att jag glömde bort att jag hade det.
Ja, det där. Det där skadar ju lite. Tror jag byter. Pwned, bitch! Oh yeah. Nej, jag vill inte träna med dig. Tack Fredrik, tack för din rock smash. Ingenting i den här stunden, bara står där liksom. En great ball. Fredrik är jättebra på att hitta stora bollar. Ja. Lite bär kan aldrig skada. Vet du vad, jag vill inte möta dem där ens. Men kolla var vi är. Rustboro City! Magiskt. Känns så fantastiskt att vara tillbaka här. Efter en så lång tid. Tänk inte ens gå till Pokémon Center för att hila. För jag är helt dum i huvudet. Istället så slösar jag på mina potions. Jag har bara en kvar. Men whatever. YOLO. Ah. Och där är han. Oh, it's you. You're that person who helped me. Okej. Repeatball, tack. De kommer börja sälja såna i Rustboro City. Vilket ni kanske tycker inte är speciellt coolt, men det är inte det. Åh, ska vi hjälpa dem? Vänta, vi måste prata med dem också. Why can't they... Bla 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 bla. Okej, ta det lugnt. Kolla vad jag kan göra. Boom. Wow, you shattered that boulder blocking the way. To show how much I appreciate it. I like to you to have this HM. Oj. Okej, tack. Strength. Oh, muscular. Alltså muskulös för att använda den där TM:en. Eller HM:en. Ja, då kan vi inte använda Fredrik skulle jag visa. Nej. Ja, vi använder den inte förrän vi måste. I värsta fall får vi väl lära den till vad nu heter. What's his face? Nej men alltså Tengil. Jag kunde det innan jag öppnade. Ja. Rock smash. Och vi kan fortfarande inte ta oss igenom öknen, eller hur? Not possible. Ja, jag är lite hostig, men liksom... What you gonna do about it, bitch? Kolla här, Team Magma är borta. Vi kan gå upp. Yippie. Vi är så lyckligt lottade. The cable car is ready to go up. Would you like to be on it? Nej, jag bara chillar här liksom. Please step this way. Jag kommer ner lite, jag tyckte alltid den här scenen var så cool. För jag förstod inte hur de lyckades få det att bli sådär snyggt, men... Så jäkla snyggt är det faktiskt inte. Och nu är vi på toppen. Lite soptunna. It's empty. Bra soptunna liksom. Misslyckas på till och med det. Verkar som att Team Magma och Team Aqua tävlar mot... Eller tävlar. Slåss. De tävlar. Jäkla liksom. En på Kina liksom. Spär skit med alla. Ja. Som att alla slåss. Det är några som väntar. De bara väntar på att hugga oss i ryggen. Men kolla vad jag gör då. Oh! If there were more land, I'd be able to get a big house of my own. I'm going to build it on the hardened lava. Det är lite roligt för i Safir så ville Team Magma fylla vulkanen med vatten så att vattenpokémon skulle kunna bo där. Och de vill göra tvärtom. De vill ju göra mer mark. Lite roligt. Rolig fakta. Nej! Vad fan? Han fick en 10. På riktigt. Ah. Nummel. Turtle. What have they done to you? Ah, det var lite synd. Jag tänkte ens läsa vad den andra killen sa. Varför det? För att hedra honom. Ah, ja. Finns väl ett Pokémon Center någonstans, men ändå. Hehehe. So you come all the way here, but you're too late. I've already delivered the meteorite from Meteor Falls to the boss. Oh.
Åh, jäklar. Admin. Han är fan admin på servern. Ja. Som tur var har vi ju Steven som bara pungar skiten och allting. Kolla här. Va? Okej. Okay. Det var ju lite HP kvar, som man vill säga. Vi besöker animen. Animen, ja. Men innan vi möter bossen, vi kan se honom där lite vid horisonten. Men innan vi gör det så är det slut för den här episoden. Kom ihåg att prenumerera och vi ses sen.